Från den amerikanska politiken till den svenska, till den intensiva partiledardebatten i riksdagen idag när Sverigedemokraterna var med för första gången. En debatt som också tydligt visade hur djupt oeniga de rödgröna är i Afghanistanfrågan. Valrörelsen verkade nästan bortglömd. Debatten handlade mest om invandring och om sexpartiuppgörelsen om Afghanistan. Jag vill därför tacka Mona Sahlin, Peter Eriksson, Maria Wetterstrand för konstruktivitet och för mycket bra samtal och möjligheter att nå denna överenskommelse. Bara två dagar har gått sedan Afghanistanuppgörelsen där vänstern inte var med och de rödgröna är redan i luven på varann. Det här är stanna-alternativet i valrörelsen, inte lämna-alternativet. Och min fråga är, hur kan ni säga att det som skiljer den rödgröna överenskommelsen från er nya överenskommelse med högerregeringen bara är något år? Det är ju faktiskt lögn. Nu låtsas Lars att, som att det här var inte så, utan att vi kunde dra tillbaka hela trupperna omedelbart och utan att bry oss om hur förändringen blir i Afghanistan. Så var det inte. Debatten var debut i talarstolen för Jimmy Åkesson. Sverigedemokraterna blev hårt attackerade. Att ett parti med rötter i rasismen har tagit plats i Sveriges riksdag, det är en förlust för demokratin och ett misslyckande för svensk politik idag. Det är inte mitt parti som har tagit initiativ till rasbiologisk forskning eller till tvångssterilisering av människor. Det är ditt parti, Mona Sahlin. Men du står ju här än idag och förnekar det som är så uppenbart för alla som kan följa den politiska debatten. Att Sverigedemokraterna är ett parti som är sprungen ur vit makt och den rasistiska rörelsen. Åkesson tog replik på allt och därmed fick Sverigedemokraterna stor plats i debatten. Sverige slits isär och den enskilt främsta orsaken till det är en ansvarslös, extrem invandringspolitik. Massinvandring kombinerat med kravlöshet och diffusa idéer om hur integrationen ska gå till. Det har byggt in enorma spänningar i det svenska samhället. Ni är ett fegt parti. Ni är ett parti som slår neråt. Ni är ett parti som vill försämra för de som redan har det sämst. Ni är ett parti som inte vågar ta fighten uppåt. Utan ni är ett parti som vill verkligen skilja på vi och dem. Statsministern låg rätt lågt i debatten och ville förklara Sverigedemokraternas valframgång inte med rasism utan med att det finns en misstro mot makten i landet. Och där finns andra känslor. Känslor av att stå emot ett etablissemang, känsla av att de ljuger och skarvar och inte ser mig och inte samma känsla av att Sverige är på rätt väg. Ja, det har jag en skyldighet att försöka fånga upp, att försöka lyssna in bättre.